Så var det så dags igen. Och händelserna avlöser varandra i en allt stridare ström. Det är onsdag den 14 oktober. Och nu minsann, då är det dags för onsdagsmys. Ja, och som vi har sagt, det blir bara mer och mer dramatik. Alltså frekvensen på händelserna stiger. Och det går nog att mäta det här faktiskt över tid. Och det vill säga hur många politiskt signifikanta händelser som är värda att ta upp, alltså, har vi då i respektive mys. Så här kan vi se att nu händer det minsann grejer. Det som kanske för ett par år sedan var någonting som hände en gång om året, alltså signifikansmässigt, är nu någonting som händer ett par gånger i veckan, minst. Och det är alltså en enorm skillnad på utvecklingshastigheten, och det i sin tur för med sig att det allmänna medvetandet utanför Sverige, det blir bra mycket större, allt snabbare. Och det är vi väldigt, väldigt glada för. Här hemma har vi det klimat vi har, och det är vad vi har att verka emot. De ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna kommer inte hjälpa med ett handtag i den delen mer än att skademinimera för enskild nyttomaximeringsräkning. Och ja, vi är så tacksamma för att ni hjälper till att sprida den här typen av information och analyser. Och att ni följer då YouTube-kanalen, ser till att era vänner följer YouTube-kanalen och prenumererar på den. Och att ni stöder den verksamhet vi bedriver på Swish och Patreon. Vi är djupt tacksamma för alla fina bidrag och gåvor vi får. Och att ni fördjupar er på karlnorberg.se, där i princip allting som sägs finns skrivet. Och ja, vad är det då för någonting som är så eländigt här i Sverige? Ja, vad sägs om allting? Det är noga räknat inte mycket som är någonting att ha. Allting är byggt på en stor bluff och har funnits här i storleksordningen 350 år. Sådär. Och ja, det finns inte egentligen så mycket att säga, men man kan väl börja med så här att Riksgälden får ju ändå anses vara en instans som är, så att säga, relativt sett högt upp i samhällsstrukturen, kan man säga. Nog räknat i ekonomiska sammanhang i alla fall, vad det ska se ut som högst upp. Men nu är det ju inte så i verkligheten, eftersom det är då bankernas räntebelastade skulder som utgör betalningsmedel, så blir det lite av, ja, lite motsägelsefullt. Men om man säger så här att i alla fall när det gäller då statsobligationer och såna här saker, då är Riksgälden högst upp. Det är bara så. Och ja, vad ska man säga? När sex anställda på Riksgälden åtalas i muthärva. Ja, och då är det som det är, kort sagt. Då är det inte mycket att be för kvar. Då är det, så att säga, färdigspantat. Man kan ju säga så här också. Man undrar ju, vän av ordning undrar väl lite diskret så här. Men de här som mutade Riksgälden då? Den utredningen lades ju tydligen ner då ganska snabbt. Men någonstans måste det ju, så att säga, finnas, vad förväntade de sig i utbyte mot mutan? Med de här som jobbar på Riksgälden. Den som mutade, vad förväntar de sig att få för någonting? Jag menar, det fattar väl de på Riksgälden att de håller på med allvarliga saker. Känns det inte som att det ligger lite i farans riktning att de människorna kanske har hållit på med anmärkningsvärda saker? Det kan man nog fundera fler gånger på än en i alla fall. Och ja, sen har vi naturligtvis våra gamla corona-frågor hit och dit. Det var precis som vi har sagt hela tiden då, att vad det här är för någonting virologiskt, det återstår nästan att se fortfarande om det ens är ett virus eller vad det är för någonting. Och
hur farligt det är och så vidare. Det verkar mycket, mycket oklart. Vad som däremot är klart är att det här har använts medialt som en scapegoat för det havererande valutafinansiella systemet som är skuldmättat. Och det tror jag vi har sagt fler än en gång också. Och allt det här kokar ihop naturligtvis nu. Och det kommer att bli parallella förlopp så här och sekventiell utveckling, och det här kommer allt mera att konvergera mot en och samma punkt som på en boll. Där ligger kärnan av den djupa staten, lustigt nog. För de som inte har lyckats räkna ut vad det här ska leda till så småningom. Och när vi måste läsa på det här dravlet då att ja, äldre kan ha isolerat sig mer än vad de behöver, då börjar det väl bli lite väl tramsigt det där kanske. Men det är som sagt, det finns en överhetsskräck i den svenska befolkningen. Allt sedan Axel Oxenstiernas dagar och införandet av Stockholmsbyråkratin. Och det är, ta med fan, ingen liten ryggsäck att bära på. Den knäar folk under. Fortfarande ordentligt alltså. Säger Folkhälsomyndigheten en sak så måste det vara så. Om sen vederbörande expert har kopplingar till läkemedelsindustrin, det är helt ointressant för folk i allmänhet. Det är i så fall inte av enskilt nyttosyftan har du, tycker folk i allmänhet. Men det är det visst. Det är helt jävla säkert att det är så på det viset. Antalet idealister i det här systemet, högt upp på ledande befattningar, som har någonting annat än filosofisk materialism som ledstjärna. Antalet sådana människor högt upp i befattningen, de är väldigt lätträknade, helt enkelt. Det syns på hur mycket de slår larm, nämligen. Hur mycket de försöker göra för att förändra den här situationen. De är skolade i det här och det är vad vi har just nu. Men vi får hjälp av omvärlden, naturligtvis. Och vi kan väl säga så här. Det går igen överallt. Det handlar om i Aftonbladet till exempel. Och diskussionen gäller ju om Oisin Cantwell verkligen begriper vad han säger eller inte. Och ja, det kan man ju diskutera. Det finns någon som hävdar att han är helt tappad. Om vi ska uttrycka det så. Inte minst i sociala sammanhang då. Och ja, jag lägger inga aspekter på det. Men han försöker i alla fall tala om att försvarstoppens dubbelliv har glömts bort av pressen. Och försöker göra, ja, slå mynt av det. Men det här handlar ju om det svenska rättssystemet. Till syvende och sist. Och det vet Oisin Cantwell. Sen må det vara hur det är med hans förmåga till förståelse. Och ja, i Sverige så finns det en Estonia-grupp då, och ja, det finns ett antal politiker och de är väl inte helt hopplösa och därför inte kvar i den branschen så mycket verkar som. Å andra sidan så har de inte sagt till så här över hövan mycket, men man kan väl säga så här att man kräver nu i alla fall från några håll när det gäller Estonia då, och som sagt, ur hålen i Estonia kommer verklighetens ljus att lysa, så är det bara. Och det vet faktiskt andra länders statsledningar om också. Helt säkert är det så. Och ja, det är mycket, mycket märkligt det här. Det finns många frågor och det är ju så sagt inte så där jättelätt att värja sig från intrycket av att man har försökt mörka det här i så stor omfattning man bara har kunnat, helt enkelt. Och det är väl lite sådär halvsvårt att tro på, egentligen, att någon ska tro på den här versionen som har varit. Det måste vara många nu som har förstått, och fler blir ju allt eftersom då. Och man kan väl säga så här att en ganska så bra
fråga som har bäring på, ja, en stor del av hela händelseförloppets grund, alltså är så här att utformades Johan Hirschfeldts utredningsuppdrag så att frågan om MS Estonia hade en militär last ombord under olycksnatten inte kunde besvaras. Det kanske fler ska tänka på. Det kan vara bra faktiskt. Och ja, man kan väl säga så här, frågan om Hirschfeldt förstörde på eget initiativ underlaget i sin utredning. En ovanlig åtgärd som inte ingick i uppdraget. Det kan man ju faktiskt undra sig, vad kommer det där sig liksom? Det finns en massa sådana här frågor som är liksom, ja, som håller i alla väder helt enkelt, som inte, ja, som det inte finns några svar på helt enkelt. Och ja, det är ju lite märkligt, och vi, de flesta har väl sett de här dokumentärerna nu och vet då att tullen var inblandad i det här med Ericssons bilar som körde elektronisk utrustning. Och det är alltså ingen liten del av den här historien helt garanterat, för det skulle väl se ganska dåligt ut för NATO, antar man, kan man nog anta i alla fall, om det framkommer att hela kalla kriget är en bluff och var en kuliss konstruerad av enskilda intressen för att tjäna pengar och skapa ökat inflytande. Man kan säga att det skulle nog bli så där lite halv dålig stämning på sina håll om det kom fram. Men det kommer fram. Helt säkert. Och problemet är att det här är så stora, stora, stora saker. Så det måste tas i delar för att man ska kunna ha opinionen med sig fortfarande i det här. Det går alltså inte bara att diska av det här hur som helst med att säga så här ser det ut. Det blir bara kaos av det. Man måste ha opinionen med sig i en tillräcklig omfattning om man ska kunna göra någonting, och folk ska ha förståelse för varför de förändringar som vidtas faktiskt vidtas. Det är jätteviktigt och jättecentralt i dagens läge, mer än någonsin tidigare. Och det är naturligtvis som vanligt, det är fram och tillbaka här från till USA och några andra punkter, så där konflikthärdar givetvis, där märket på telekominfrastrukturen alltid är vad den är, och märket på kraftförsörjningen är detsamma. Vi kan väl säga att trist historia för Clinton Foundation som får lite problem med skattemyndigheter, och de här skattemyndigheterna har tidigare varit naturligtvis korrumperade då, precis som de är här i Sverige i en förmodligen rätt mycket större omfattning än där. Och de här skattemyndigheterna har ju använts som politiska murbräckor hit och dit. Och ja, och det lär inte vara någonting som bara förekommer i USA, om vi uttrycker oss lite hovsamt. Sådär. Och det blev väl till, och det ser ut i alla fall som det ska bli rätt så rejält med fel för Clinton Foundation, och ja, vad som blir den så att säga rättsliga påföljden av det, det är väl kanske inte jättesvårt att räkna ut, och det är väl inte exakt de enda problemen som Hillary och Bill Clinton står inför i vad som nu kommer. Det kan vi väl säga i alla fall. Och det här förra veckan då med de här Nobelprisen som gick ut, så vill vi kanske säga det först som sist också, att det är någonting som går igen i de här, det är en gemensam nämnare i alla fall, det är GMO på ett par stycken av dem, och ja, när det gäller maten och när det gäller kemin alltså, till exempel de två då. Och ja, man får väl säga så här att det är inte så svårt att leta efter gemensamma nämnare i de här sammanhangen. Det är helt säkert. Alltså de här gamla strukturerna är samma gamla vanliga strukturer, bolagsstrukturer från de ostindiska kompaniernas dagar framöver, IG Farben och så vidare. I det här, det är ingen skillnad och ingen nytt överhuvudtaget. Det är sånt som ni känner igen vid det här laget, och
Det är väl också så att Sverige och Ukraina, som naturligtvis spelar en stor roll för det amerikanska valet nu i och med Joe Bidens son Hunters förehavanden i de sammanhangen, som har naturligtvis varit understödda av fadern. Så ja, vad kan vi säga så här, att det är ju ganska så anmärkningsvärt att man kan säga så här att sen 1960 då har vi studier och visat att om tillrådligheten och effekterna av utländskt bistånd, och då har man alltså angett korruption inom mottagarlandet som den kanske största avgörande faktorn för huruvida ett land ska få stöd eller inte då. Och i så fall vilka åtgärder som bör vidtas för att ta itu med farhågor om korruption. Och svenska sida är ju som sagt en ganska så stor bidragsgivare, och proportionellt sett så är ju Sverige nog helt enormt stora. Och som av en händelse så visade det sig då att de här länderna som ofta är bidragstagare också har en telekominfrastruktur och kraftförsörjning och så vidare. Va? Ja, hur det här har gått till då, för någon som kanske inte förstod det. Så när man skriker om att vi ska inte betala så mycket bidrag utomlands, så kan man ju säga så här att det tycker man säkert man ska göra på Arsenalsgatan 8. Det är helt säkert. Helt säkert är det så. De betalar alltså inte ens muterna själv. De åker visserligen fast för muter så småningom. Hit och dit gör de allt som oftast numera. Av någon anledning. Men inte tidigare. Någonting alltså hänt i det här. Man kan säga att antalet tillfällen då man ertappats med den här typen av verksamhet, den frekvensen har i alla fall ökat på ett märkligt sätt nästan. Man får intrycket av att någonstans inuti de här systemen har det hänt någonting. Någonstans inuti systemen, någonstans på jorden, kanske till och med på flera platser, så finns det alltså krafter som motverkar den djupa staten och den verksamhet som den djupa staten bedriver på bekostnad av länders befolkningar. Och det är väl snudd på att SIDA får någon form av epitet som säljavdelningen då för Ericsson. Skulle man kunna vara lite raljant att säga. Och det börjar ju bli lite pinsamt med kulisserna för polarisering överlag nu. Och när den brittiska regeringen varnar universitet om de frångår så att säga definitionen, den arbetsdefinitionen på vad antisemitism är för någonting. Och begreppet som sådant är ju alltså ett riktigt skräpbegrepp. Alltså det saknar all logisk konsistens. Liksom. Det finns ingen logisk materia i det där begreppet. Det är något lite tyckande där av någon part, enskild part dessutom. Så det är ju vad det är. Men man får väl nästan misstänka att det går lite trögt med den här universiteten och de, så att säga, människor som i alla fall är lite bildade där och inte helt sönderformaterade. De reser sig ju upp då mot det här, och det i sin tur gör ju att det här kommer att bli ett problem för de som använder då antisemitism som ett polariseringsverktyg, alltså ett stigmatiseringsbegrepp. Och det kommer att ta slut inom kort naturligtvis. Och prins Harry och amerikanska prinsessan, de ska få på pälsen nu när de kommer hem till England, sades det. Och vi får väl se hur det blir med det. Risken att det här inte skulle vara en, så att säga, rätt så väl regisserad teater, och vad respektive part gör och inte gör, det är förhandlat om på förhand. Det kan vi vara helt säkra på faktiskt. Det här, det händer ingenting som inte är planerat. Och det här i Europa blir ju naturligtvis ännu mer löjeväckande med Navalny. Naturligtvis, och ryssarna hävdar ju då att man vill ha information av Tyskland till exempel, och det har Tyskland väldigt svårt att producera. Och ja, man kan säga att man har nu belagt att det finns 20 västerländska
så att säga, länder som har 140 varianter av det här Novichok, och dessutom är det då patenterat i USA, och Ryssland påstår att de har ingenting. Så det här börjar ju bli väldigt pinsamt för det västerländska underrättelsetjänstkollektivet, eller den djupa staten då, när de nu beslås med att ha ljugit rakt av i det här. Det blir ju bara värre framåt natten, som man säger, och det kommer mycket saker som kommer vara obehagliga att ta till sig för många. Boris Johnson, han är ju premiärminister i Storbritannien nu. Hans pappa Stanley Johnson har skrivit en bok om hur man skulle, så att säga, sprida lögner och propaganda om en pandemi eller ett virus, och sen skulle man kontrollera befolkningen genom vaccin. Till saken hör väl att Stanley Johnsons pappa, han var turk dessutom, och politiskt aktiv, och det tycker jag ni ska kolla upp faktiskt. Det är en väldigt bra sak att göra de här kedjorna klart för sig nu. Och som sagt, det går bra att kolla på karlnorberg.se och söka i sökrutan. Det går alldeles utmärkt, så kommer ni hitta svaren på de här grejerna, och det är ganska bra att kunna nu, skulle jag säga. Och det här, hur såg det, hur ser det ut i USA egentligen då? Det börjar ju bli lite märkligt när djupa statens prestitution går till angrepp mot Barack Obama. Det är ju konstigt. Men som vi har sagt, man ska nog inte underskatta det här med att Barack Obama förstod att han var en marionett rätt så ordentligt när han blev president. Och vill han göra någonting åt det här, då fick han nog se till att spela boll. För det är ungefär som Chuck Schumer säger, 6 days from Sunday, om du går emot den djupa staten eller underrättelsetjänstkollektivet. Och det förstod garanterat Barack Obama. Han visste att han skulle aldrig rå på det här. Men man kan säga så här, att oavsett med vilket syfte han gjorde vad, så i alla fall konsekvenserna av det han har gjort nu, det är att Donald Trump är president. Och att Donald Trump har haft möjlighet att angripa och, så att säga, begränsa handlingsfriheten hos den djupa staten. Det är helt säkert. Och det i sin tur ska man nog liksom inte underskatta betydelsen av att ha, så att säga, gjort det här förspelet. Det är lite grann som med Boris Johnson, eller på sig, med, vad heter han? Ja, nu stannar han. Jeltsin. Han heter ju Boris i alla fall. Och någonstans så fick ju då märkligt nog Jeltsin ett jävla taskigt eftermäle. Och redan där skulle man ju då kunna tänka sig att folk liksom, vad som står i medierna är ju faktiskt ägnat att skapa opinion i en eller annan given riktning. Och om man tänker sig att nu Boris Jeltsin har fått det här eftermälet, så är det ju förmodligen inte ägnat att skapa någon vidare positiv bild av honom som människa eller ledare. Det är det ju inte, helt enkelt. Men det, i alla fall, så det som händer där, det är ju att Boris Jeltsin, inte Johnson, han J också då. Det är därför det slår sig. Han tillsatte Vladimir Putin 94 där då, och i Sankt Petersburg. Och då kan man säga så här, att då var det dags för den djupa staten att börja städa på allvar, helt enkelt. Här i Sverige så har vi då helt som vanligt då några sådana här andra figurer som dyker upp. Sankta Greta dyker upp och tycker att alla ska stödja Joe Biden. Det här med att Joe Biden är i en under utredning, brottsutredning då i Ukraina, och
och med stor sannolikhet även för gällande Kina. Och ja, det är ingenting som bekymrar lilla Greta helt enkelt. Hon tycker att det är så att det viktiga är att få bort Donald Trump. Och det kan man väl säga så här att det är väl ett betyg så gott som något då. Och ja, det kommer ju bara pinsamheter i den djupa statens riktning nu. Och när man säger så här att Mike Pompeo säger att ja, vi har alla e-mails. Ja, då blir det ju jättekrångligt. Och sen är de här då till och med, finns de på den amerikanska statsförvaltningens hemsida och publicerade också. Så man kan söka i dem och så. Och ja, vad finns det att säga? Antingen är de ju där eller inte. Och antingen fanns de på en privat server eller så fanns de inte det, för det står ju på mejladressen. Ja. Och antingen skulle utrikesdepartementets mejl vara på en privat server utanför säkerhetsnätverket. Eller så skulle det inte vara det. Nu börjar det bli riktigt lätt här alltså. Och ja, det är ju så att de här kommer ju utvisa både ett och annat naturligtvis. Och då kokar det ju upp såklart en massa saker. Och det återkommer vi till här också. Och man har naturligtvis gjort klart den här planen att om man inte kan avsätta Donald Trump på ett eller annat sätt så blir det då i fråga om rättsliga former efteråt. Och man har så att säga också bollat upp för att Joe Bidens mentala disposition inte är någonting som är tillräckligt då vid behov. Och då har man Kamala Harris klar för start då, så att säga. Och ja, det är väl lite halvpinsamt. Det är inte bara en människa som ser det, miljoner människor som ser och förstår det här. Och men det finns inte så mycket att välja på. Förr har det här gått klart alltså. Men det gör det inte längre, utan nu är det pinsamt värre. Och ja, vi kan säga så här att det blir inte bättre för svenska medier. Det blir bara dummare hela tiden. Och man säger från SVT-nyheter nu att en av tre säger nej till vaccin. Och ja, då är det väl dags att börja prata om tvångsvaccinering då antagligen. Men där är man ju inte än i, eller ur ett perspektiv av vad människor är mogna för, så man är för sent ute helt enkelt. Börjar man skrika tvångsvaccin, då kommer folk dra öronen åt sig. Helt säkert är det så. Så den går inte att använda än. Och där ser man hur man har så att säga tappat problemformuleringen i det här. Och ja, i svenskbygderna höll jag på att säga, men i Vitryssland så har det framkommit att den vitryska regeringen har då betalat till den här Tikhanovskaya 15 000 dollar för hon skulle kunna komma iväg också. Och som sagt, det är ju så att Lukashenko, han vet mycket väl vem som har stått för avlyssningen och vem som är insyltad i kraftförsörjningen i Vitryssland. Det är liksom inte så mycket att diskutera överhuvudtaget i det här. Och ja, det finns väl inte någon sån där hopp om att tro att Sverige och den representation som åker runt i världen och pratar, att de skulle byta riktning. Det kan vi ju helt enkelt bara glömma. Och det blir ju naturligtvis inte bättre då. Där hoppar vi tillbaka in i Sverige igen då, för det här är bara liksom samma. Och det man kan notera då i början på veckan då, kan man säga lite sådär, eller ja, runt helgen där, det är att fortfarande har ingen internationell kanal tagit upp det här med Estonia. Och liksom på grund av den här dokumentären. Det är man, den tar man, rör man inte med tång ens. Av någon anledning. Så är det ju så.
Ja, men nu blev det ju ännu mer pinsamt då för det där hålet som tydligen fanns då. Ja, nu finns det fler hål här då. Och någon upptagen eller en öppning där som man hade svetsat något galler över och så vidare. Så från att det var inga hål i skrovet, nu har vi åtminstone två hål i skrovet. Och vi återkommer ju till då att hur de här hålen kommer ljuset från verkligheten. Och sen vilket hål som har gjort vad i det här förloppet, det kommer att visa sig med tiden. Så är det också. Och det var ju det här med Boris Jeltsin. Han, ja, man kan läsa vad eftermälet som till exempel Carl Bildt uttryckte kring det här. Och man kan väl säga så här, att när Carl Bildt säger så här: jag tvivlar aldrig på hans vilja att verkligen styra in Ryssland på en ny kurs, kommenterade då Sveriges utrikesminister, dåvarande utrikesminister Carl Bildt, när Jeltsin alltså dog. Och ja, det är som med ålens skärt och herr Wallenbergs handslag enligt någon annan politiker i början på 1900-talet. Det var sådana tider redan då, så att säga. Halare handtag står inte att finna, sa han visst också. En ålens skärt och herr Wallenbergs ord. Och om man läser på lite om vad Vladimir Putin gjorde och så vidare, och hur det här förhåller sig, vad han tjänstgjorde och så vidare, så kan man ju konstatera då att 94 så blev han utnämnd då till motsvarande borgmästare i, eller 90 var det då, och 94 fick han en massa utökade befogenheter. Han hade alltså Jeltsin i ryggen redan från början, och det i sin tur då innebar det att framåt 94 så måste man städa i de här gamla sovjetrepublikerna, för det hade inte sett bra ut om den här kommunikationsutrustningen som Ericsson körde hem hade funnits kvar där. Helt säkert. Det var inte av något allmänt intresse man samlade på gamla kommunikationsutrustningar från Sovjetunionen. Man kan säga så här, att när det gäller så att säga kommunikationsutrustning, så var faktiskt Ericsson rätt så tidigt ute. Överlag, helt enkelt. Och det var någonting med de här utrustningarna alltså, som gjorde att de måste därifrån. Helt enkelt. De måste alltså bort därifrån. Och så var det med den saken. Och det här är ju en sak som de här kommunikationsutrustningarna, om de här var så att säga korrumperade, så är ju i alla fall inte chansen obetydlig att några kan ha känt till det från sovjetisk sida. Företrädesvis då människor inom underrättelsetjänsten. Till exempel. En av de människorna, det skulle kunna vara Vladimir Putin. Faktiskt. Och med kännedom om det, så kanske svårigheten att lägga pussel skulle minska rätt så betydligt. Faktiskt. Det ska man också tänka på här nu. Och ja, Sankt Petersburg, som sagt, det var ju en pionjärstad för Ericsson i Ryssland och Sovjetunionen redan då alltså. Och ja, som sagt, det har suttit länge, och det har vi pratat om många gånger. I Israel då, som är då en spelkuliss i det här och ingenting annat, de flesta börjar förstå att det inte finns så många, så att säga, andra varianter än att judendom är en religion och ingenting annat, och det går liksom inte att motivera begreppet på något annat vis, alltså det här, det är så bara, det är liksom det enda logiskt konsistenta. Och det börjar alltså bli lite tråkigt inuti Israel, helt enkelt. Och det protesteras mot de här nedstängningarna naturligtvis. Och det är klart att Bibi Netanyahu, han stänger ner naturligtvis. Och ja,
Djupa staten kan ju inte beklaga sig då naturligtvis. Han följer bara spelordningen som de sätter upp. Det kan de inte klaga på. Att han får folket emot sig, det gör ingenting i det här läget. Ingenting. Det finns inga politiska möjliga alternativ i Israel. Det är Netanyahu nu, så det har de provat tillräckligt länge. Det är de trötta på. Och dessutom håller de ortodoxa på. Och de tänker inte heller vara nedstängda. Så nu är det splittrat värre, helt enkelt. Och det kommer inte bli bättre. Och ja, när man kan konstatera då att i USA igen då, tillbaka till USA, så när då inte ens republikanerna är särskilt, så att säga, trogna sin president, så ja, då är det ju lite som det är också. Faktiskt. Och den djupa staten har ju liksom lika, den har ju liksom inga partilojaliteter på det sättet. Jag menar, tillräckligt då, de kan i princip röra sig mellan partierna obehindrat utan några som helst problem. Så illa är det ju, och det kan vi ju se många exempel på, många historiska svenska exempel på hur de här människorna i princip bara byter partikansli. Och ja, vi har väl en återkommande issue här då med ekonomin och ja, ekonomiska stormakter rustar för digital valutakamp, skriver Dagens Nyheter. Och man kan väl säga så här att det är ju ett billigt sätt att rädda bankerna på, och folk kommer ju älska att få behålla sina skulder då. Och inte, ja, för då tror de att de slipper förlora sina förmögenheter som består av skulder då i, ja, i form av till monetära tillgångar då, så de mäter. Men kapsejsar de här monetära tillgångarna, så är det ju inga tillgångar längre, det är ju så. Och ja, när räntekostnadsbördan är för stor för att kunna försörjas, då är det ju som det är, helt enkelt, med vad de här pengarna blir värda. Ingen kommer ju infria låneåtagandet. Man kommer inte kunna, det finns inga möjligheter till det. Praktiskt omöjligt. Eftersom den här ränteskuldbördan är växande för alltid mot oändligheten. Och ja, det är som sagt, det är billigt att rädda bankerna på det viset. Och ja, ska man säga, om när Sverigedemokraterna säger att de ska komma med helikopterpengar, ja, men då är det ju bara liksom, det är som inte mycket att diskutera om egentligen. När det kommer fram då i korruptionssammanhang att det pågår hemliga vapenaffärer på Nordkoreas ambassad och man ser allvarligt på det där, ja, då kan man väl ta sig för pannan då, och så tänker man lite på Myrdal, och så tänker man på Nordkoreas bildande, och så tänker man på kalla krigets uppkomst och så vidare och så vidare och så vidare, och så tänker man på att Sverige har haft skyddsambassad i Nordkorea och skött alla diplomatiska förbindelser för ett antal länder och så vidare och så vidare hela tiden. Om man tänker då på att ABB var de som sålde in reaktorutrustning till Nordkorea, så att Nordkorea skulle kunna bli en politiskt trovärdig kärnvapenskräckstat för hela omvärlden då, naturligtvis. Och ja, det är bara bedrövligt. Det är ju samma sak hela tiden här som går om och om igen liksom, på olika, det är bara det. Och ja, man får nästan ett intryck av att den här teatern som spelas upp i det sammanhanget, den är regisserad. För det där är ju väldigt anmärkningsvärt, helt enkelt, med de här listerna då. Det var ju, det är som sådana här mutlistor de hade på Vin och trädgård en gång i tiden då, där man fick, minsta grejen var väl någon cykel liksom sådär, och som inköparna fick, och sen berodde på hur mycket de köpte på från Systembolaget då, så kunde de få segelbåtar upp till villor och såna här grejer och så. Ja, det var lite sån där då. Men ja, naturligtvis, det är ju jättekonstigt att det där hamnade just i Sverige då, såklart. Och vad är, ja, det är ju verkligen konstigt alltså, så här, och hur ja, när man frågar då svenska myndigheter i den här dokumentären hur det här, då blir det ju liksom riktigt goddag yxskaft alltså. Det är ju jättekonstigt.
Men verkligen, verkligen sådär att man undrar hur, ja, de ser allvarligt på de uppgifterna i dokumentären. De behöver analysera dem noggrant för att se vad de kan innebära. Ja, det kan man ju faktiskt säga sådär. Och om den här listan då, så i mitt nuvarande jobb så har jag inte sett en sån lista förut. Jag har sett liknande i annat kontext, men ärligt talat är det överraskande att se att en sån lista existerar, säger geniet Peter Weseman. Ja, det är ju som det är liksom. Vad är det här för någonting? Det är, ja, det är Åsa Nisse på hal is helt enkelt då. Då menar Stefan Ingves såklart varje gång han uttalar sig. Och Vitryssland är ju en sån punkt nu som, alltså säga, den kommer mattas av helt enkelt. Det blir ingen mystisk revolution här nu i färgglada grejer och sådana där. Det kommer inte bli det. Och det börjar man ju inse då. Dessutom har man ett annat problem då att, så att säga, nu aktiveras då den här Astravets-reaktorn, en ny kärnanläggning då. Den här kärnanläggningen är helt säkert faktiskt inte kontrollerad av ABB på samma sätt som det övriga systemet i det här. Och nu blir det ett problem här med belastningarna och hur man ska hantera det här. Man kan säga att det här är ett kraftigt hinder för kontrollen över Vitryssland från den djupa statens sida. Och det är naturligtvis ingen slump att man gör så här. Det är helt uppsåtligt som den här situationen nu uppstår. Helt bombis är det så. Och naturligtvis har Estland, Lettland och Litauen protesterat högljutt mot den här kärnkraftanläggningen. Och ja, Estland kommer som sagt att förmodligen vara det första baltiska landet som kommer tvingas att ta tag i sitt förhållande till verkligheten och sitt förhållande till den djupa staten därmed. Och det är hela tiden, och det är naturligtvis när det gäller då Baltikum och Estland, Lettland och Litauen då, så är ju beroendet av den djupa staten i Washington helt enormt. Och sen att den djupa staten i Washington agerar som verkställande för en, så att säga, högre geopolitiska agenda som är konstruerad av andra intressen. Det är ju så att säga nästa pilsner i den riktningen. Men hur som helst, så i USA då, så går det ju i alla fall ut på att man måste göra kontroll på utrikesdepartement och sådana här grejer för att kunna bedriva det här. Och det är viktigt då för Joe Biden att, så att säga, tillskansa sig makt. Och då kommer ju den här frågan om att man ska packa då, eller öka antalet ledamöter i högsta domstolen. Och det i sin tur är ju då för att man ska kunna skaffa prejudicerande fall, alltså rättsliga fall som måste följas, alltså i en önskad riktning. Och ja, det är ju så att säga marknadsgyckel när det gäller den högsta domstolen. Och det är ju så sagt, och då kan man ju tänka sig när, hur illa det är ställt på den svenska fronten i de här sammanhangen. Det är väl som det är, kort sagt. När det gäller den gamla vanliga Huawei-frågan, så har vi ju den situationen att Huawei kommer att finnas kvar då, som sagt. Det kommer Ericsson också att göra, men så är jag helt övertygad om att Ericsson kommer ha en förändrad ägarstruktur. Det är helt säkert, precis som amerikanska statsförvaltningen säger att det utgör, eller Ericsson utgör ett nationellt säkerhetsintresse för USA. Och det kommer man ta fasta på. Att Ericsson samäger då med kinesiska staten och kommunistpartiet, och där den djupa staten i Kina, det samäger bolag med det här, det är ju som, ja, Panda Electronics då. Och ja, det är väl som det är, kort sagt. Det kommer inte hålla, och det är inte särskilt långt bort att folk börjar förstå det här. Här i Sverige är det många nu som börjar förstå det här med att det är svårt utan kraftförsörjning och telekominfrastruktur och kontrollerat land. Det är det faktiskt. Och ja,
det är man menar från Huaweis sida att det här är ju bara en kamp för att jävlas då, men det är som sagt de är insvurna i den här teatern. 85 så började AXE-växlarna etableras och förmodligen tidigare också i Kina, och ja, man hade ju funnits i Kina långt tidigare, och stamnätet var ju så att säga kontrollerat fortfarande, helt garanterat. Och allt som har varit i Kina här med den här gamla berömde ambassadören där som blev försvarsminister då, som gav bort, som vi tog upp förra gången, som gav upp kontrollen över telekominfrastrukturen, det var väl lite märkligt gjort kanske, va? Mm. Det är naturligtvis det här Xi Jinping, han blir ju inte populär i de här sammanhangen när det kommer till Kina härifrån svenska medier, och restaurangen Rish på Birger Jarlsgatan hade hängt upp ett litet vernissage helt enkelt, och då var det inte bättre än att Xi Jinping var avbildad med fladdermusöron då, och man sa ju från början då att det här coronaviruset var ett fladdermusvirus, och man tyckte väl att man gjorde sig väldigt lustig över det där, då tyckte det var roligt, och det är väl lite halv sekt att konstatera, antar jag, för de här berörda parterna när de märker att opinionen går rakt emot. Det där föll inte någon bra opinionsbildningsmanege. Den var krattad åt helt fel håll, helt enkelt. Så det blev bakåt på den där, kort sagt. Och Xi Jinping, han har ju sin bakgrund då med sina kopplingar bak till den forna ambassadören här i Sverige då, och det var ju som sagt ingen Geng Biao heter han, och det var ju som sagt ingen, så att säga, gärdsgårdsseriespelare, om vi uttrycker det som så, utan det var liksom en riktig potentat, så att Xi Jinping har full insyn i vad den djupa staten har hållit på med. Det kan vi vara helt säkra på, och det är helt nödvändigt för ens på ett seriöst sätt kunna överväga att hantera den här typen av frågor. Och alltså, korruptionen är ju enormt utbredd. Alltså, de här triaderna eller vita draken då i Kina, det är ju alltså gamla knarkhandlare helt enkelt. Alltså. Och där snackar vi skala som fortfarande idag alltså inte har skådats. Det är ju enorma grejer här alltså. Och ja, som sagt, och där föddes då HSBC och så vidare, så Hong Kong Shanghai Banking Corporation och de här grejerna. Och det är väl liksom inte så mycket att be för, och kopplingarna till Sverige, de finns där precis hela jävla tiden. Och som sagt, telefonerna i Kina och stamnäten där, de var också vad de var. Och i stamnäten där, då vet man ju aldrig riktigt hur de här stamnäten är liksom avlyssnade. Det kan ju vara väldigt svårt att konstatera det alltså. Och det är väl inte sådär jättesvårt att räkna ut att det här hela tiden utmynnar i att ABB och Ericsson till exempel har fått sådana här kontroller över, eller fått sån kontroll över sådana strategiskt avgörande infrastrukturverksamheter i ett land. Det är återkommande så. Det är ju ingen slump. Och det beror alltså inte på att det här är jordens mest moraliskt högstående varelser som driver Investor som ligger bakom det här. Det beror inte på det alltså. Det är inte därför det blir sånt här väsen från SEC numera. Plötsligt. När SEC och IRS är, så att säga, lite renoverade eller sanerade skulle vi kanske kunna säga. Det är liksom inga konstigheter. Och naturligtvis, det är ECB utreder SEB. Och Finansinspektionens kritik har fått ECB att reagera.
Enligt flera källor till DI har ECB inlett nya lämplighetsprövningar, så kallade fit and proper bedömningar, av ett antal ECB-chefer i Baltikum. Där har vi Baltikum igen då. Ja, där den europeiska centralbanken har tillsynsansvar. Ja, ECB är ju en, man kan säga så här, det är som att hunden ska utreda husse ungefär. Det är väl ungefär samma sak, och nu måste man helt enkelt ge sken av att man gör någonting. Man kan säga så här. Jag tror inte att Vladimir Putin, Donald Trump eller Xi Jinping eller Recep Tayyip Erdogan ligger sömlösa och håller andan i väntan på att det ska komma en dräpande dom från Finansinspektionen och ECB i de här frågorna. Det finns inte, helt enkelt. Det har aldrig varit på kartan ens. Så det är bara spel för galleriet och ingenting annat. Och det måste människor i samhället förstå nu. Vi får ingen hjälp på det sättet. Vi kommer få hjälp utifrån. Men vi kan inte sitta här och tro att journalister och författare som har varit tysta hela livet nu helt plötsligt hover upp sin stämma liksom och ja, nej, det går bort. Det trovärdighetskortet är överspelat helt enkelt. Och det får man väl se. Kan vederbörande motivera vad man har gjort, som till exempel om Barack Obama kan säga så här: nej, men jag visste att det var så här nu. Och jag hade inget annat att göra. Jag ville komma åt det. Jag tänkte på Amerika först. Och därför gjorde jag som jag gjorde. Konsekvensen är uppenbarligen att Donald Trump sitter där han sitter och den djupa staten bedriver fanflykt just nu. I princip. Och det kan ju vem som helst säga då att ja, men jag kan motivera varför alltså. I sådana fall också. Ja, och då är det väl okej. Det är inte mer än det. Alltså det fattar väl fan, det är ingen idé att stoppa in huvudet och det får det avhugget och det ledde ingenting till någonstans. Men det ska gärna finnas någonting som styrker det man säger i så motto i så fall. Och det har gått långt naturligtvis när skamlösheten blir tragikomisk i ljuset av verkligheten och talibanerna ger sig på CBS och kallar dem för fake news. Och CBS påstod att talibanerna ja, stöder Trump. Ja, nu är det ju ingen som tror att talibanerna är något annat än en konstruktion av underrättelsetjänsterna. Det har alla fattat vid det här laget. Men lika förbannat så är det ju liksom en struktur med ett inflytande där. Och har man ingenting annat, ja då får man väl diskutera med den. Och har man nu lyckats övertyga vederbörande om att vi drar härifrån om ni gör det här ordentligt och vi håller ögonen på er. Och vi allihopa stora runt här. Ni har inte en chans att överleva det här om vi inte vill. För det, den support som de här har fått tidigare då från den djupa staten, den är död nu. Den finns inte kvar. Och då är de inte så kaxiga längre. Det finns ingen obegränsad pool med pengar längre då. Och om narkotikaförsäljningen försvinner och inte ska vara understödd av underrättelsetjänsterna, då är det en helt annan fråga att bedriva narkotikatrafficking. En helt annan fråga är det då. Och det är ju lite, ja, pinsamt då när Vladimir Putin ger sig in i inrikespolitiken i USA och gör narr av Joe Biden och så vidare. Och ja, man kan väl säga så här. Det ligger nog inga stora tvivel hos Vladimir Putin vad det här kommer landa i för någonting. Helt säkert. Men han kan ju naturligtvis spela det också nu. Hela tiden. Och det gör han ju såklart då. För att dra nytta av det. För att dra ljus från verkligheten till det här utvecklingsförloppet. Så att människor ska se vad det är för någonting som händer. Helt enkelt. Och förstå det
kontextuella sammanhanget alltså, som det här uttrycks i. Och det är väl ganska så trevligt då i alla fall att väldigt många människor börjar nu förstå liksom att det som sägs rakt ut så här, det behöver inte nödvändigtvis vara det, ja, värdeladdningsmässiga innehållet direkt, alltså, utan det kan finnas kontextuellt också i det som uttrycks. Man måste liksom tänka efter. Vad säger den här egentligen nu? Om jag sätter det här i förhållande till det här som hände här samtidigt och sen förhållande till vad som hände där sekventiellt och parallellt då. Ja, då kanske det här ser ut som någonting annat än vad det gör när man tittar på det platt och rakt som enskild företeelse. Och det är viktigt nu alltså. Och det blir ett jävla mässarna med att sitta och tala om hur ni ska tänka och så vidare. Men lite grann är det så här att det här spelet är ju, så att säga, det bygger på reflexiv kontroll. Det är aldrig det här raka, enkla. Om man ska motverka, alltså den som verkar i det dolda eller ja, verkar utan att synas då. Och genom härska genom söndring då. Då handlar det ju om att skriva om det här på ett sätt som är, så att säga, tilltalande och leder opinionen i rätt riktning. Och då går det inte liksom att skriva det rakt här. Människor har ju sin socialpsykologiska formatering på den är en viss given konstitution eller en disposition då, och sådär. Och den är ju där den är. Men för att kunna nå den och, så att säga, förändra den på något sätt, då måste man ju, så att säga, ha en viss acceptans och en viss identifikation med de signaler. Det kan inte bara bli liksom tvärnit så här, och jätte en kognitiv katastrof liksom, alltså kognitiv dissonans, det bara skärs, det går inte helt enkelt, utan man får liksom ta det i steg, i delar. Och nu gjorde man något konstigt i Stockholm här förleden, vildfest och dans när nattklubbarna öppnade på Stureplan. Och som sagt, Rish var i ropet här någon dag tidigare. Och det är inte utan att vi undrar lite om det här inte är, så att säga, del av en kanske tänkt utvecklingsriktning för opinionsbildning också i de här sammanhangen. Det är nog inte omöjligt. Och när då Stefan Löfven börjar uttrycka sig om hur olämpligt det är hit eller dit, så får jag hanta på sig byfånemössan såklart. Alla förstår att Stefan Löfvens tillvaro på Stockholms nattklubbar är ganska, så att säga, lättöverskådlig. Den går ganska snabbt att sammanfatta. Det var kort sagt inte hans miljö. Men icke detta förty, så de människor som finns där, och de är ju ett antal stycken faktiskt, de blir förr eller senare politiskt intresserade när det här drabbar dem i tillräckligt stor utsträckning. Det vill säga när till exempel nattklubbarna försvinner. Då blir de jätte, inte glada, nej. Faktiskt. Då blir de sura värre. Och det är väl återigen, det här är ju som sagt, det går tillbaka. Och i USA till exempel så igen, så börjar Michael Flynn höra av sig och höja rösten igen. Och det innebär att vi kommer ju närmare den situation då, så att säga, de mer fundamentala delarna för underrättelsetjänstkollektivet kommer att adresseras. Och då kommer vi tillbaka till, ända bak till Benghazi och Libyen och så vidare. Och för de som inte minns det, så var Sverige inblandad i Libyen också. Och Sverige har en ganska lång historia när det gäller Libyen, och studenter nere i Växjö och Telub-affärer och Lockerbie-bombningar och så vidare i det här. Och naturligtvis en och annan försäljning av vapen då i samband med det här. Och det kommer ju att komma upp, och då är vi nästan framme vid
de här Benghazi-grejerna, men inte riktigt än, för vi ska spara lite på det faktiskt. Och pinsamt värre i Dagens Industri naturligtvis. Ja, underrättelsetjänst alliansen Five Eyes där Australien, Storbritannien, Kanada, USA och Nya Zeeland ingår. Och det är Sverige är ju med där också då naturligtvis, för det är deras, eller Sverige, det är Investors kärnteknologi det här. Kräver att techbolag ska installera så kallade bakdörrar till meddelandeappar som WhatsApp, och det rapporterar AFP. Ja, man kan väl säga så här. De vill kunna börja spionera alltså. Det är ingen risk att de gör det här för att göra det lagligt vad de redan har gjort hur länge som helst. Ingen risk för det. Alls naturligtvis inte. Och det är bara i Sverige man kan möjligtvis tro att det här är så jävla dumt. Det här går ut på att spionera på egna befolkningar rakt av. Det gör man hur mycket som helst, och annars gör man det genom ombud bara. Och det handlar om att kunna styra hur signalerna går bland annat, och det är man duktiga på. Och man kan be andra länder spionera på sin egen befolkning, så har man inte gjort något fel. Och man kommer aldrig kunna åka fast heller. Och det är väl, ja, det är ju som vanligt, som, ja, samtidigt som kryptering och vital integritet och cybersäkerhet måste skyddas, så får det inte ske på bekostnad av att rättsvårdande myndigheter helt utstängs. Och att techbolagen själva inte kan agera mot de mest allvarliga olagliga innehållen och aktiviteterna på nätet. Ja, vad ska vi säga? Det är för vår egen skull, kort sagt. Och ja, hur man då ska kunna veta att det är olagligt innehåll utan att titta på det först, det kan man ju undra lite över faktiskt. Men det är inget problem i de här sammanhanget. Och det är väl Navalny, han säger att Herman, eller ja, herr Schröder då i Tyskland, han får betalt av Vladimir Putin. Och herr Navalny, som brukar träffas med herr Bildt på hotellrum eller hotellfoyer och eller om, oh, flygplatser och sånt där i den hårda diktaturen Ryssland, han är kanske inte sådär jättetrovärdig i hela omvärldens ögon längre, utom svenskar då naturligtvis. Och det är sådana som Marsha Gessen och sådär. Och det är ju liksom det är lite halvtragiskt att sådana faktiskt fortfarande får utrymme i medierna för opinionsbilden. Ja, det är helt, det är verkligen bedrövligt att se. Hur som helst så tycker väl Schröder i alla fall att nej, det blir kanske stämning här nu, för han sa sådär med Putin och pengarna helt enkelt. Och ja, det är ju inte löjligt, det är ju värre än så naturligtvis. Och för att vi alla ska vara rädda för att åka bil då naturligtvis, så går svenska medier ut, SVT ut med att det är lätt att få bilen hackad och körd av vägen då, för när det kommer illasinnade hackare eller ryska hackare, säger de då kanske snart. Och ja, vad finns det att säga? Det är, vi är nere på den nivån nu här. Och det är så bara att konstatera det, att de här handlingarna som kommer upp nu, de är ju inte någonting som omskrivs i svenska medier. Och här på Facebook då så är det ju så att de refuseras ju då, eller ja, faktacheckarna har då granskat de här grejerna och det är helt enkelt inte sant. De här mejlen som finns då i, på, ja, om det är motsvarande uttrycket, så är den statliga förvaltningens hemsida, kan inte, gov.com eller vad det är. Hur som helst, de här länkarna finns ju, det är bara att googla så hittar ni det direkt liksom. Så det är, ja, alltså det är rakt av, man kör bara, det finns inte det där. De där är inte publicerade. Att Mike Pompeo står och säger i TV liksom att det finns det några fler, då ska vi publicera dem också. Jaha. Ja. Men här i medierna finns de inte alls. Man låtsas liksom som att den amerikanska utrikesministern, han existerar inte helt enkelt. Han säger ingenting, och de här hemsidorna, de finns inte bara. Det är bara borta. Och det är ju liksom lite komiskt där man snackar om Nordkorea och såna här grejer. Men det här är ju liksom,
Det här är ju löjligare. Och man kan säga så här, om man tittar på Kina till exempel, och kinesiska befolkningen. Alltså det fanns ju ingen kines eller någon sovjetstatsmedborgare som trodde liksom att den här staten inte var korrumperad och att det var liksom en diktatur. Och att de kontrollerade informationsflödena. Det författar ju alla där. Problemet är här. Att på något vis så lever vi i villfarelsen om att nej, vi har ju faktiskt demokrati. Och vi har ingen liksom censur och sådana här saker. Men om man bara tittar på en så konstig, men om nu den amerikanska utrikesministern publicerar material, handlingar, alltså som verkligen styrker vad han påstår, ja, och han gör det på en, så att säga, en samhällelig sida, alltså, alltså statsförvaltningens sida, ja, så är det liksom ingenting som svenska medier behöver bry sig om i alla fall. Det är jätte bara ingenting alltså. Jaha, ja men fint då. Och det blir lite sådär ja, Absurdistans brukar man ju så säga, men det blir ju lite sådär lite Kafka-artat nästan nu. Jag menar, det är ju skamlöst helt enkelt. Sluta driv med oss. Det är som alltså, det flagranta eller så att säga, det uppenbara uttrycket är ju det här att kontextuellt, det är ju så här, vi skiter i vad ni vet eller fattar. Ni kan inte göra någonting åt saken ändå. Jo, det kan vi. Vänta bara när tillräckligt många fattar tillräckligt mycket. Och det behövs inte vara några jävla 50% för det alltså. Det behövs inte ens vara 20% för att det här ska bli liksom något helt annat. Och där är vi snart. Helt säkert. Och ni gör en jävla bra insats, återigen ska jag framhålla, och det är jävligt roligt att ni är så duktiga faktiskt. Och speciellt det här när ni börjar se mönster över tid, vad som har hänt parallellt i sekvenserna så här. Jävligt bra är det. Då blir det mycket lättare att förklara för omgivningen, och omgivningen blir faktiskt lättare och lättare att få lyssna på. Den är inte alls samma resistans i det här som det var. När WHO ändrar uppfattning om coronaviruset, så ja, då är det ju som det är, och den amerikanska förvaltningen säger att det finns ingen anledning till mera nedlåsningar, och här i Sverige har vi då en situation där man måste hålla kvar det här på något vis, och det blir liksom lite lagom i Sverige nu. Och det innebär att det blir ingenting ordentligt, varken hit eller dit. Det blir varken hackat eller malet den här gången. Vilket kan också sägas vara symptomatiskt för Sverige. Och landet lagom helt enkelt. Och så har vi två stycken nya Nobelpristagare då, som vi tog upp tidigare, det här med, ja, då var det, vi tog inte upp ekonomipriser då, utan vi tog upp, så att säga, det här, ja, GMO-grödan då, och i kemi då till exempel, och så fick då de här matgänget då FNs matgäng där, de fick då också, de fick fredspris, det var kemi och fred där då. Och men det vart ju inte bättre av att då fick då i ekonomi då vart det två stycken som, ja, de var jätteduktiga på det här med immaterialrätt då, tänkte de då, sådär. Så var en ekonomiska teorier kring då, ja, imaginära tillgångar då, hur man ska så att säga kunna ha prissättningar, hur marknad för det här ska fungera. Och ja, jag vet inte om det är egentligen något sånt där, alltså det är så typiskt svenskt i det här läget, så man blir ju lite så här orolig för att inte världen bara skriker. Varför? Ja, visst. Men ja, enligt Kungliga Vetenskapsakademin har deras upptäckter gynnat säljare och köpare och skattebetalare världen över. Ja, enligt Kungliga Vetenskapsakademin. Är det kanske då möjligtvis så att Kungliga Vetenskapsakademin tackar för sig nu? Är det så vi ska tolka det här? Eller fan menar de här egentligen? Ja, eftersom det är enligt dem.
Det är ju liksom inget absolut förhållande, det är vad de anser. Och eftersom hela ekonomiska, så att säga, vetenskapen som sådan är någon form av antagande om att pengar är någonting annat funktionsmässigt än vad det faktiskt är när det är räntebelastade skulder, då kan man ju nästan undra, ja, är det möjligtvis ett tack- och avskedsföreställning för ekonomipriset? Ja, det lär vi i alla fall bli varse vad det lider. Och det är ju jättekonstigt. För sen kommer det sådana här andra grejer också, sådär att när man då i Dagens Industri då, från någon som heter Karin Grundberg Wolodarski, bekant efternamn, skriver att Nordea-analytiker misstänkt för köp av sex med barn. Nu är de här rubrikerna jättekonstigt. Vem var det som fick pengarna då? Och så vidare. Och så vidare. Varför Nordea-analytiker? Vad fan? Varför smutskastar Nordea här nu då? Nordea har väl inte liksom... Det är ju en människa där. Det är, han kommer väl lagföras för sin överträdelse av något lagrum då. Och det gör han väl som individ, inte som Nordea-analytiker. Det är väl inte analyserna på Nordea som har lett fram till det här eventuella övergreppet eller vad det nu är för någonting. Och där måste man börja konstatera att det är någonting som sker nu här. Det där är inte seriöst, alltså inte på något sätt. Det är ju som jävla kalanka, kort sagt alltså. Och det är liksom, ja, trist historia skulle vi kunna säga. Helt enkelt. Och Säpo, naturligtvis då, miljarder försvinner i spionage i Aftonbladet. Jaha. Ja, det säger för mycket i rubriken redan, så det går liksom inte att få ihop det där för dem. Det gör ju inte det, helt enkelt. Och vi kan väl säga så här, det som är i alla fall rätt så säkert, det tycks vara att eftersom de vet att det försvinner, så har de ju vetskap om det på något sätt. Och ja, och eftersom de ser så mycket pengar, klarar de av att göra en bedömning av också. Hur kommer det sig liksom? Att de överhuvudtaget kan bedöma i den situationen. Vad är det som gör det liksom? En sak vet vi i alla fall, att det pågår någon form av marknad inom, säger man ju att det är, och det är det ju inte, utan det där är liksom ett gäng. De handlar inte alls med underrättelsetjänst på det sättet, eller underrättelser på det sättet. Ja. Det där är liksom en och samma stora klubb, helt enkelt. Och ja, och då kan man väl tänka sig så här, att den som skäl då företagsuppgifter i Sverige till exempel, det skulle ju kunna vara den egna underrättelsetjänsten som, så att säga, gör en deal då, att vi säljer det här till er, men vi vill ha så mycket procent, eller de här vill ha så här mycket procent, eller så har de här läckt då med flit, helt enkelt, och så säljer man det, så att säga, på sidan, och så vidare och så vidare och så vidare. De som förlorar på det här i alla fall, det är alltid allmänheten. Så är det ju. Det finns ju liksom en rad olika upplägg man kan tänka så här. Men det här är alltså samma heliga underrättelsetjänster som vi, så att säga, pratar om hela tiden. Det är ju liksom inget annat. Och ja, när så att säga den blå vågen, den sovande blå vågen, höll jag på att säga, men alltså, ja, demokraterna där, de försöker ju då göra gällande opinionsbildningsmässigt att det här ska kunna gå på något annat sätt. Och men kan vi säga så här, att de opinionsbildningsinsatser som kommer ske från Trump-administrationens sida, de är planlagda för jätte länge sedan, helt enkelt, i de här sammanhangen. Och det är inte rimligt att tro att man inte har räknat med att det finns massa risker i det här. Det kommer att komma sådana information nu som gör att det här presidentvalet blir liksom rena formaliteten istället. Och har de inte lyckats göra på det viset, ja, då har de inte gjort läxan, helt enkelt. Det här är förlopp som går att planera, det går att förutse utifrån vad folk har gjort, varför de har gjort olika saker, vilka intressen som ligger bakom, vilka möjliga nyttosyften kan verka styrande för olika beteenden och så vidare. Så det finns liksom ingenting att diskutera i så motto. Och ja, man kan väl säga så här, att
när det gäller underrättelsetjänsterna så har det gått så långt nu. Så Don Fitton till exempel, han säger att han borde skicka in sådana här transparensteam överallt helt enkelt. För att rota fram vad som är vad i de här sammanhangen. Och det är väl en, så att säga, är att kratta manegen det också då. Och man kan väl säga så här att hur kan han veta det liksom? Det är inte så att han sitter och så att säga, säljer ut sin sista information och spelar sista kortet, så är det ju inte heller. Han vet ju mer i det här. Det är ju vad... Och det är ju kanske inte särskilt möjligt att det blir några sådana här transparensteam liksom. Det tror jag inte, men det blir i alla fall en inställning om att det är för jävligt att de kan hålla på så här utan att det händer någonting. Och då kan man väl säga så här då, eftersom man samtidigt torgför då att ja, men presidenten kan avklassificera vad som helst, men då gäller det ju så att säga att det finns en tillräckligt stark grogrund eller tillräckligt bördig mylla för att folk ska kunna tycka då liksom, men vad fan, det är väl okej att han, att han ändå liksom presenterar eller avmaskerar de här grejerna eller avklassificerar dem, för det kan inte vara så att de ska ha rätt att hålla på som de vill. Det är ju liksom själva prylen, och det är ju så de här grejerna marknadsför eller torgförs då återigen. Och ja, det är ju återupprättande av regementen här i Sverige, och det är ju naturligtvis luft, rök och speglar till jättestor utsträckning. Så är det ju. Och det finns liksom ingen... Det är vad det är. Vad E14 ska skyddas för. Ja, där ligger så att säga kablar. Kommer in från Trondheim. De här går vidare ut till Sundsvall eller viker av lite innan. Några av dem säkert. Och ja, sen vidare ner till de här serverhallarna då som finns i Mälardalen bland annat då. Och ja, man då från Hultqvists sida så sa man ju då att det här var för att man skulle kunna ha truppförflyttningar på E14 då, så amerikanska marinkårsförband skulle kunna transportera sig genom Sverige då, och för att göra någonting. Det var det någonting de ska göra. Det är lite oklart om de ska invadera Ryssland då. Jag vet inte om det är, alltså det är inte riktigt seriöst där. Alltså de räckvidderna på dagens, så att säga, missiler är ju sådana att det kanske inte, de inte flyttar på sig så mycket för att ta bort E14 från kartan om du börjar rulla massa amerikanska förband där. Så det vore, och det vore väl i och för sig en våt dröm för Sverige då, eller för den djupa staten i Sverige om det skulle bli så, men så att det här bytet kommer liksom inte någon att svälja helt enkelt. Det är ju ingen som tror att vadå invadera Ryssland liksom. Nej, det finns inte. Så det där är ju vad det är helt enkelt, och Ryssland kommer inte invadera Sverige heller. Så det är ju liksom inget, det finns liksom inget case i det här. Så Hultqvist, han gör det han är bäst på. Han sjunger ut en massa varmluft. Och man försöker då polarisera mot Norge nu. Och säger då att folk som pratar svenska i Norge blir lite mobbade då. Är det synd om dem och så vidare. Norrmännen som är en växande skara. Som följer de här klippen. Och det är jävligt bra, ska jag säga. Och det här med Christian Haugen och kopplingarna till SAS och andra investorbolag och uppkomsten av kalla kriget, den upprustningen av den norska försvarsmakten, kopplingarna till krigsmaterielindustrin och så vidare i det här. Det är någonting som Norge måste ta tag i, och där finns också den här lustiga Hagelin då. William med enkel stavning V och J. Ja, och kopplingarna till Boris. Det måste ju finnas en bok i Norge som kan liksom belägga vem som har släkt med vem där, va? Ja. Det här sitter ju ihop. Det är ju inget annat liksom. Helt säkert tror jag. Det finns inget annat. Det är samma sak med Hambro-familjen i Norge. Det är liksom ingen annan Hambro-familj. Det är den Hambro-familjen där. Så. Och det kan man ju tänka på. Och det är ganska viktigt skulle jag säga. Och
Och som sagt, det är ju frågan om det här med Osama bin Ladens döda kropp, med SEAL-teamet där som har dött då och blivit nedskjutet. Och det här är ju en lite, så att säga, speciell fråga, därför att man måste ju städa i det här. Och om det nu är som det har förespeglats då i den delen, så är det ju naturligtvis, så måste ju de här SEAL-gubbarna, de måste ju elimineras då. Det är ju givet, eftersom de kan säga massa saker som inte har med verkligheten att göra då. Eller så att säga, den förespeglade verkligheten att göra. Så kan man inte ha, det fungerar inte. Så ja, whatever, liksom, de måste bort. Men hur som helst, de här nyheterna som publiceras kring det här, då är det så här att det är ju lätt hänt då, om ett antal underrättelsetjänstmänniskor och ja, delar av djupa staten och utrikesdepartementet då vill skapa villospår. Och man får på en sån här grej då, som att man säger att staten har dödat de här sex stycken då, då, och de ligger bakom det här egentligen. Alltså, det är ju rätt så grov anklagelse. Det duger liksom inte att, om det visar sig att det här är ett planterat villospår, om man skjuter fel där då, om man hävdar en sån här grej, då har man jättesvårt att komma tillbaka i en andra match, så att säga, i det här. Trovärdigheten blir lite överspelad, helt enkelt. Så man ska vara lite försiktig nu här på slutet, när det börjar komma såna här ordentliga och allvarliga grejer. Det är lätt hänt att tänka sig att man har försett olika händelseförlopp med informationsmässiga försåt, alltså, som ska leda fel, som man senare kan belägga. Och det här är ju fel. Ja, du kan ju inte komma, ska vi tro på dig nu igen? Du hade ju fel i det här. Så där måste man väga lite då. Och ja, som sagt, det är upp till en var att välja var det är man, så att säga, sätter fötterna nu i de sammanhangen. När de här IDF-förbanden hamnar i slagsmål med varann på en bas, så är det väl ett tecken så gott som något på hur situationen ser ut inuti Israel. Det är ett tecken i tiden, helt enkelt. Och ja, när Tyskland varnar Ankara mot provokationer i östra Medelhavet, då är det ju som det är. Och det innebär ju någonstans att EU blir på väg att ställas på kollisionskurs med NATO i den delen. Och det ska vi se, det händer ju i flera sammanhang. Och då kommer, ja, så att säga, det kom massa saker från 90-talet och så vidare. Då börjar det dyka upp. Och det är sådär, det är manegenkrattning som gäller. Alltså man visar till exempel hur Bill Clinton pratade med Vladimir Putin om sänkningen av Kursk. Och Kursk, det var en ubåt då, som exploderade i förskeppet och sjönk då. Och den hamnade ungefär på 120 meters djup, och den var ungefär 157 meter lång och vägde ungefär, deplacerade 16 000 ton då, och ganska precis lika lång och stor som Estonia då, då. Och ja, det är väl jättekonstigt, helt enkelt, det här med de här presidenterna i USA, med George Bush den äldre som satt bara en period, och Clinton som satt och som fick Monica Lewinsky på sig på en gång och så vidare. Och Barack Obama var ju inte förtjust i Hillary Clinton och så vidare. Och det kommer mer saker som kommer att knytas ihop i de här sammanhanget. Och en av de sakerna är naturligtvis det här child trafficking, eller barn trafficking, är en sån sak, och vad det här egentligen handlar om i grund och botten. Och då har det faktiskt varit en gubbe så här, att Leon Black, en sån här riktig big shooter på Wall Street, han har betalat då Epstein $50 miljoner, alltså, vid ett tillfälle där. Och han säger att han var inte särskilt nära bekant ens. Och ja, det måste ju finnas en anledning till att han betalar den typen av belopp, helt enkelt. Och när det är den storleken på belopp, då är det inte vilken information som helst det här handlar om. Så är det ju inte.
helt bombis. Och det är tyvärr så då att den här konflikten i Nagorno-Karabach där, så är det ju så att nu måste faktiskt Armenien dra sig tillbaka. Det är, meddelar Turkiet Ryssland då, då. Och då blir det ju så att säga, då blir det konflikt mellan Ryssland och Turkiet då. Och det innebär ju att du måste ju faktiskt Recep Tayyip Erdogan be om hjälp av Donald Trump, som samtidigt håller på att förhandla avtal med Ryssland. Kanske eventuellt så är det så att Recep Tayyip Erdogan vet precis vad han gör nu. Det gör de andra också faktiskt. Mm. Och det här handlar om att få med publiken på båten. Opinionsbildningsmässigt. Och ja, det är väl lite sådär halvtråkigt och konstatera att många svenskar tycker att det är för jobbigt. Och det får man acceptera helt enkelt. Och ja, det brinner i Syrien. Och som vi har sagt många gånger, det är tider för det nu. Det kommer inte att, så att säga, det går inte att undvika. Det finns små delar och entiteter av det här utspridda. Och de kommer inte bara lägga sig ner och dö helt enkelt. Och Folkhälsoinstitutet är vad det är. Och det är mycket oroväckande med den globala situationen, säger Tengil. Ja, och så bla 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 bla. Men nu har vi hört det där 10 miljoner gånger, så det räcker. Och en detalj som är lite kul, det är det här med Norge ändå. Och jag vill slå ett slag för det, att Norge, fan kom igen nu. Det är ju faktiskt nästan samma sak. Och det har suttit ihop ganska länge, de här två länderna. Och faktiskt, det är samma jävla skitregim som har styrt de här länderna under överskådliga tider bakåt. Norge dammar av en hemlig ubåtsbas från kalla kriget. Det är alltså en sån ubåtsbas som har byggts då med, ja, när en sån som Christian Haugen var i farten. Och man kan ju säga så här, att det kan vara värt att luska i det här ordentligt med kopplingarna till Sverige och Norsk Hydro och Herbert Lickfett och framväxten av det kalla kriget via Koreahalvön och vad som för sig gick där i form av underrättelsetjänstarbete och etableringen av atomvapnet i Nordkorea. Och det kan man ju återigen påminna om, att det var ju Haugen och gänget som låg bakom så att Israel fick atomvapen också. Kan man ju säga. Så det här är ju någonting som måste, så att säga, redas ut och tas upp till ytan. Det är naturligtvis tråkigt att konstatera att svenska medier inte säger ett ord. Och på liksom, de har alltså ljugit nu i många år, och nu kommer alltså dokumentationen upp som styrker att de har ljugit, och de gör ingenting för att, så att säga, rädda upp situationen. Det är ju liksom, det finns inte en mediekanal som görs det som skulle krävas för att få upprättelse i det här. Det är ju inte ens nära här alltså i Sverige. Det är bara så jävla pinsamt helt enkelt. Och internationellt skriver man så här: tror vi verkligen att en sån här katastrofal nivå av korrumperad journalistik kan återskapas till äkta rapportering av faktabaserad information någonsin? Helt omöjligt. Nej, det där förtroendet är förbrukat. Det finns ingen rimlig anledning att tro att de inte har gjort det här fullt medvetna hela tiden. Då måste de i så fall komma med en förklaring till det. Annars finns det ingen anledning. Helt enkelt. Och ja, regeringskaos här i Sverige. Det är naturligtvis sånt som måste till här. Och det är väl dags när solsystemets mitt, Ericsson Globe Arena, ska bli paddelhall, de får man rackethall. Och det kan vara ett tecken i tiden, kan man säga, i det här. Och som sagt, de här Benghazi-visselblåsarna där, de är ju lite känsliga, de där ämnena, att hantera.
Alltså det som finns, det finns ju, det är liksom ingen, liksom, men innan så att säga det finns fastställda dokument eller någonting som verifierar det här lite mer, alltså då är det lätt att det blir jävligt yvigt. Och som sagt, det där är liksom lite farlig mark att tassa på om man går fel. Det är rätt lätt att bränna, för man ska också tänka på, folk har sin formatering. Har man en gång sagt fel ordentligt, ja, då blir det lite skjuta budbäraren av sen alltså. Det lär man få höra. Så innan man intecknar sig allt för hårt, det där kan man ju hålla sig till det som gäller. De här jävla mejlen, de finns ju. Hon har haft en privatserver, det är ingen diskussion. Hon har haft Sidney Blumenthal anställd i Libyen, Benghazi där. Ja, fast han inte fick anställas på utrikesdepartementet för Barack Obama. Och så vidare i det här. Och som sagt, vi skrev om det 2011 då, angående den här operationen med att ta bin Laden av daga, att jag menar, om man ska nu se sig opinionsbildningsmässigt, då kunde de lika då linda in han i bacon istället för slänga han i havet. Och det är klart att det är ju ett bete som ska sväljas direkt och sådär, men det handlar ju såklart om något annat. Ja, och man är nu uppe och säger då att det här är liksom jävla show-off, liksom det är teaterstycken som har körts då i alla delar. Och de här visselblåsarna verkar ju autentiska, så det ska ju inte förnekas, men som sagt, det är, ja, det är lätt hänt också. Man får inte underskatta den andra sidan i de här frågorna, helt enkelt. Och det går inte så bra för det här SAS som Christian Haugen var med och bildade nu och som Investor har kontrollerat i tid och evigheter. Naturligtvis, det gick riktigt, går riktigt dåligt där, och det kan också vara ett tecken i tiden när det händer det som gör med Globen. Och som sagt, det är så att det här kan bara gå på ett sätt, helt enkelt. Det är Wolf Blitzer och Pelosi som ryker ihop på CNN nu, och det är väl också ett tecken i tiden då. Det där är väl ingen sån här kamratlig look längre. Wolf Blitzer, han förstår att CNN, det är helt kört. Om inte han lappar ihop det här på något vis. Och som sagt, som vi sa nyss, nej, det är föga troligt att det går ens. Inte ens när han håller på så här mot Pelosi och hon blir förbannad och det blir otrevligt. Och som sagt, första gången nu så kommer då internationella medier i form av Sputnik upp med det här med Estonia. Och säger då att Estland pressar på. Ja, det är väl så det är. Trots allt. Och den djupa staten är vad den är, kort sagt. Och Turkiet hotar Armenien med direkt militär intervention i det här. Och ja, det kan man ju säga är liksom, det är teatern i sin prydo nu här. Helt enkelt. Det är, kommer att bli vad det blir. Och Lavrov, han tycker att man ska ha rysk militär på plats som fredsmäklare i det här, eller hålla fred i det här. Och det är klart att om då både armenierna, som då har ganska så gott öga till Kreml, och sen har man då Azerbaijan och andra sidan då, som där Recep Tayyip Erdogan har ett ganska stort inflytande, då kan man ju säga så här då att då kan ju ingen part säga nej. Det blir inte så, för Recep Tayyip Erdogan kommer inte, kan ju inte säga nej till rysk fredsmäklande. Det går ju inte. Det blir jättekonstigt politiskt då. Och om man gör det, ja, då blir ju kraven på USA mycket högre. Och det är ju ganska säkert att inte Donald Trump, ja, kanske han är road av i och för sig, men alltså, han kan inte vara road av det så direkt spelmässigt. Så nu kommer det bli väldigt intressant här, och det blir uppenbart vad det här kommer utmynna i. Det kommer utmynna i fred, helt säkert, och inte något annat. Det blir inga sådana här krig eller sådär som i någon reguljär tappning i alla fall, och inte möjligtvis småskaligt. Men man ska också ha klart för sig så här att djupa staten måste ju så att säga kraftsamla i någon omfattning, och att de gör det i de regioner där man så att säga kan skapa konflikt här där, det är också helt givet. Så för den djupa statens vidkommande gäller ju de här instruktörsförbanden och så vidare, de här halvmiliser och så vidare. De kommer ju vara så att säga samlade på en punkt
tacksamt nog. Och det kan ju vara en tanke bakom det, så att säga, om man vill göra någonting åt dem. Så även om det skulle smälla och dö en förfärlig massa människor, så kan man inte vara helt säker på att det där är inte med, ja, så att säga, en viss baktanke. Även om det kanske, det kan ju vara så att de är alltså den kalibern, som de är, som Vladimir Putin säger, att terrorister ska kvarstanna på platsen. Och så kan det mycket väl bli. Och då är det så liksom, men den bedömningen, som sagt, den måste ju folk som sitter på de positionerna göra själva, helt enkelt. Och här hemma då, så öppnar Mikael Damberg för dykningar vid Estonia. I alla fall i den meningen att han ska tänka på saken. Det ska nog kanske bli lite Stockholmsbyråkrati, och sen så blir det lite utredningsdirektivstyrda oberoende utredningar. Sen kanske, om möjligen vädret tillåter och så vidare. Och ja, det är väl ungefär svenskt, helt enkelt. Det kommer att bli vad det blir av den saken. Och det är roligt att se att många har blivit så himla duktiga som de har blivit. Och ja, superbra. De artiklar ni skriver själva, eller så att säga ingresser till delningar och så här, jättebra, rakt av. Det är jättemånga som förstår jättemycket i det här. Det är mera kopplat till verkligheten och mindre yvigt, mindre illuminatisar, Rothschildar, judekonspirationer och annat sånt här som är ren jävla polariseringssmörja, rent ut sagt. Det finns egen nytta i botten, så det både räcker och blir över. De här är definierade som ett antal entiteter, företagsentiteter. Och inom de här företagsentiteterna, där finns det personer, individer. De är lätta att följa över tiden bakåt historiskt. Man kan se när de har haft samröre med andra individer inom samma intressegrupperingar, när de har gjort olika saker, vilka förlopp som har initierats och genomförts och, så att säga, fått konsekvenser. Det här går att mäta, och det är jättebra att så många fler ser det här nu. Det är jättebra. Och som sagt, vi är glada och tacksamma för att ni kollar på YouTube-kanalen, att ni följer Facebook-sidor och att ni ber era vänner följa och söka vänskap med oss på Facebook, och att ni stödjer oss på Swish och Patreon. Vi är jätteglada och tacksamma för era gåvor och bidrag. Och ja, som sagt, fördjupningar på karlnorberg.se. Det är bra nu. Det behövs. Det är mycket kunskap som ska tas in för många på kort tid. Och men jag måste säga, imponerande. Jättekul varje dag faktiskt att se. Och känner ni inte uppgivna? Jag kan lova att i början på 2000-talet var det mycket mer ensamt när man stod och sa de här sakerna. Det var mycket, mycket värre, och det finns, det kommer att ordna sig. Det här är mycket lättare, det går så oändligt mycket snabbare nu. Och det kan inte gå åt något annat håll. Var lugna, var trygga i det. Gör vad ni kan bara, hjälp till, stå på, informera, upplys. Upplys er själva, utvecklas som individer, för då kan samhället utvecklas. Okej, med det så säger vi tack för idag, så hörs vi på fredag.